Vad är X om hälften av X upphöjt till 3 är 32? Så X upphöjt till 3 och så får jag dela det med 2 så får jag talet 32. Jag tar och multiplicerar med 2 på båda sidor så får jag X upphöjt till 3 är lika med 64 och nu får jag fundera lite grann. Okej, okay. jag vet att 8 gånger 8 är lika med 64. Men eftersom det är upphöjt till 3 här så söker jag ett tal som jag ska multiplicera med sig själv 3 gånger och få 64. Så det jag söker här alltså det är att jag tar tredje roten ur på båda sidor. Så får jag tredje roten ur 64 här. Och vilket tal är det här då? Jo, det är talet 4. För 4 gånger 4 är 16 och 16 gånger 4 det är 64. Så x är lika med talet 4. här. Och Det finns bara en lösning eftersom exponenten här är en udda exponent. Så svar x är lika med 4.